har vi en mask som går. Och den här masken, går den jämnt och fint eller? Mycket jämnt och fint. Mycket jämnt och fint, ja. Man behöver knappt röra den. Nej, den verkar vara väldigt så här uttänkt. Och så är det små växter också framför. Och vi ser här. Ja, ah, jag satte en liten sprint här bak för att inte den här vevaxeln ska försvinna bort. Annars verkar det bara vara gjort av rundstavar som man har sågat och borrat hål i på olika ställen helt enkelt. Provat sig fram. Och masken är också gjord av rundstavar fast det är lite olika färger för att få... Sen är det blad där bak med och... Ja, lyxigt. Mycket bra. Ja, den verkar må bra masken. Fick vi med ögonen också. Ja, där. Den söker sig.